Hej alla. Hörs jag? Ja, nu hör jag. Nu hör jag min egen röst. Oj, oj. Varmt välkomna till Dunkers kulturhus och dagens samtal på Dunkers. Jag heter Anna-Karin Norén, producent för den här samtalsserien. Idag så kommer vi att ta del av ett väldigt intressant samtal med två gäster som jag är säker på att ni känner till allihopa. Hynek Pallas, filmvetare, kritiker, och Lena Andersson, journalist och författare. Och vi har en ny samtalsledare idag. Och det är en kär kollega från huset, Martin Kibli, curator. Gjort fantastiska utställningar här uppe som ni, om ni har tid efteråt, kunna gå upp och titta på. Jag ska inte berätta så mycket mer, utan jag lämnar ordet över till dig, Martin. Och sen sätter samtalet igång. Välkomna. Tack så mycket, Anna-Karin. Tack. Ja, välkommen Lena Andersson, välkommen Hynek Pallas. Tackar. Och så kul att se er alla här. Egentligen vill jag bara kort höra en liten kort presentation av er, om ni vill så att säga bredda ut den presentation ni fick här. Ska jag börja då? Ja. Ja, jag är ju författare av romaner och en par essäböcker. Skriver regelbundet krönikor på Svenska Dagbladets ledarsida. Tidigare på DNs ledarsida, men jag bytte för ett och ett halvt år sedan ungefär. Om samhällsfrågor och inte så mycket politik egentligen, utan mer vidare samhällsfrågor. Inte minst det vi ska prata om idag har jag skrivit en hel del om i olika infallsvinklar. Och jag debuterade som författare då 1999, så jag har varit verksam sedan dess, kan man säga. Tack. Ja, jag brukar säga att jag skriver, kort och gott. Och det har jag gjort i olika former sedan professionellt, sedan 2002 där jag började skriva mina första notiser för olika svenska magasin. Men då hade jag liksom redan varit akademiker i rätt många år, pluggat islamologi på teologerna i Lund under mina skånska år, som jag kallar dem. Och sen hamnade jag på internationell migration och etniska relationer i Malmö, där jag började i praktiken 1999 med frågor av det slag som vi ska avhandla här. Och där jag också upptäckte det som då kallades för, det kallades inte för kritiska vithetsstudier då, det gör det nu. Men jag började med det då, vilket resulterar i en avhandling i det ämnet 2011. Men så att liksom alla de här, både mitt akademiska skrivande, avhandling, de olika uppdrag jag har för tidningar, idag huvudsakligen Göteborgs-Posten och Expressen, och tror jag 7 böcker de senaste 10 åren, är liksom, jag ser liksom en tydlig intellektuell linje i allt jag gör som hänger ihop med bland annat den här frågan. Men så jag är en förvaltare av att skriva och inte förvaltare av romaner. Ja, tack så mycket. Det som egentligen, jag ska börja egentligen med den lilla, ska vi säga, gnistan till den här idén till att vi har bjudit in er båda, kommer egentligen av ett faktum av att jag började jobba här i huset för 15 månader sedan. Och i, ska vi säga, hela processen så betonades just också att huset har en HBTQ-certifiering. Och det innebär ju att man ska fundera och tänka kring representation. Och det innebär också, ska vi säga, det ingår kurser så att säga man ska ta och lite så här punkter man ska uppfylla. Men det finns en underliggande värdering att just också vara öppen för att det finns liksom ingenting som är en neutral kvalitet, utan allting anses som kvalitet eller utifrån en specifik kontext eller norm. Men sen visade sig att mitt första uppdrag här i huset var Nordisk salong, där, som är en klassisk typ av salong, och där en av grundbultarna är just den här neutraliteten inför juryn. Att så att säga, man vet inte vem det är som har sökt, utan namnet och sammanhanget är borta, utan det är endast den här estetiska, vad man ser av verket. Och det har vi till och med skrivit då på vår hemsida, att det här borgar för den konstnärliga kvaliteten just i att det här sker anonymt. Och de här två sakerna
tycker jag inte riktigt hängde ihop. Och då kan man ju då försöka dölja de här sakerna och hoppas ingen upptäcker det. Men istället då så tänkte jag omfamna det. Och så pratade jag med min kollega Anna-Karin att här har vi faktiskt en diskussionspunkt. Och då är egentligen den första frågan är om representation kan anses som en konstnärlig kvalitet. Och här kan man ju då tänka sig att i huset har vi fortfarande en ordsalong som visas. Och vi har två utställningar egentligen som man kan läsa ihop på bottenplan om Lars Pyrak och Sahar Al-Khateeb. Och sen har vi också en utställning som handlar om önskan om någonting universellt. Men jag ställer frågan öppet till er om just den här representationen i konst och då vidare litteratur, film och så vidare. Har en konstnärlig kvalitet eller är det någonting annat vi pratar om då? Erfarenhet eller någonting? Vill du börja? Ska jag börja? Börjar du? Jag tror att jag börjar med ett, och så, istället för att besvara det tråkiga att jag skulle vilja då säga att jag ogillar både ordet representation och att begreppet kvalitet är förflytande, så ska jag börja med en anekdot från, eller ett exempel ska jag säga, från den filmvärld som jag som kritiker skriver om nästan varje vecka. Det är för att för ett par år sedan, två år sedan, så kom det en film som heter Crazy Rich Asians. Och det var den första Hollywood-filmen på, eller Hollywood-produktionen ska man säga, på 20 eller 30 år som hade huvudsakligen asiater i huvudrollerna. Det här blev en ganska big deal. Det blev en enormt inkomstbringande film i USA och den var planerad att gå på repertoaren i Sverige, på biorepertoaren, men togs ner. Vilket ledde till skriverier i tidningar om att ur en representationssynvinkel, hur kommer det sig att den här filmen, som äntligen är det bara asiater i alla roller, inte går upp? Och det var liksom en del irritation och sen gick den upp. Man kunde köpa den via iTunes. Och då recenserades den i alla tidningar, vilket inte är brukligt. Relativt bra omdömen. Jag skrev inte om den då, men eftersom frågan intresserade mig så såg jag på filmen. Och det var en väldigt vanlig amerikansk romcom, men med väldigt tydliga... Hollywood har idag väldigt ganska hovsamma till Kina, så det var väldigt mycket hovsamhet till dagens kinesiska blandning av kapitalism och kommunistpartiets version av socialism. Och framförallt så var det en usel film. Med den absolut värsta formen av budskap i form av liksom, förmögenhet men också blodsband. Det var helt enkelt inte en bra film. Den fick enorm uppmärksamhet på grund av sitt påstående om representation. Även i Sverige. Samtidigt så kom det en japansk film av en japansk regissör som heter Koreeda. Som heter Shoplifters, som vann Cannes. Som fick den vanliga hovsamma liksom uppmärksamheten vi kritiker ger en Cannes-vinnande Japan. Det vill säga väldigt lite. Men frågan jag ställde då är, varför är det intressant för oss i Sverige som får en stadig ström av japansk och koreansk film? Vi ser inte röken av kinesisk dissidentfilm. Men det är viktigt för oss med en film som påstås vara positiv för asiatisk representation för att den är gjord i Hollywood. Det var alltså ett kvalitetstecken i form av uppmärksamhet. Alla de diskurser som finns kring det här, så blev det en kvalitetsmarkör. Det var något vi lyfte, det ansågs viktigt. Jag skrev som enda person en avvikande text om att det här är inte... Det här kanske inte... Vi kanske behöver byta kurs i den här frågan. Men jag hoppas att mitt svar innehåller alla de här aspekter som det här har. Det är inte enkelt att svara på. Det är inte som att det är dåligt att vi uppmärksammar en film för att det är asiatrim. Frågan är, vad är det vi glömmer då? Vad är det vi inte ser? Varför uppmärksammar vi den här? Varför gör vi det relativt obetänksamt de senaste åren? Där den här ytan av hudfärgen blir kvar. Och vad finns det för fara i det framåt? Och det är inte isolerat i filmvärlden. Men eftersom det är det jag främst bevakar, så håller jag mig där i mitt svar. Om jag ska säga någonting om det där då, så... Jag förstår inte egentligen hur representation, som du kallar det, skulle kunna vara en kvalitet. Det är i så fall en sociologisk kvalitet, samhällelig. Men hur det skulle kunna vara en konstnärlig kvalitet går ju inte ens att förstå vad det betyder. Så att jag skulle kanske säga snarare att då har man sagt att vi vet inte vad kvalitet är,
Och därför, alltså det går inte att säga vad det är. Det är subjektivt, det beror på maktordningar. Vi lägger oss platta för det här insikten att vi inte vet. Och helt enkelt gör som i Sveriges riksdag, där det inte heller finns något som är sant. Utan vi tar in från, vi kvoterar in helt enkelt från olika grupper, tavlor då, låt säga. Förlåt, men skulle man kunna tänka sig att, när du nämner att det är sociologiskt, en sociologisk kvalitet, att i det lägga in frågan om aktualitet, att om ett ämne har aktualitet så har det kanske högre kvalitet? Nej, då har det aktualitet. Men det säger inget om kvaliteten. Men det kanske är intressant. Och det kan man ju säga en kvalitet, att det är intressant. Men man måste ju fortfarande ha en annan kriterium för vad som är bra. Precis som du säger, det här är en dålig film. Vi måste ju fortfarande ha ett begrepp om vad som är bra tavlor eller filmer eller böcker. Eller också har man inte det. Men jag tycker nog att vi ungefär, man vet när det är ganska bra och när det är ganska dåligt. Och så kan vi tvista om det och vad som utgör för kriterierna för det. Men däremot kan det ju vara, viktigt, eller det kan vara, men just begreppet representation, jag tycker det låter mer som identitet. Representation är ju ett demokratiskt begrepp. Alltså det har ju med demokratins styrelseform att göra. I riksdagen och i de politiska församlingarna så representerar, där är hela idén är att man representerar sina väljare utifrån förmodandet att det finns olika intressen som ska representeras. Och sen får de tvista om vem som ska få mest röster. Så att det är någonting annat, ett annat fält som har kommit in här, och det är den demokratiska strävan som ju är, som låter kanske ibland lite bättre än vad den är. Det låter bra. Men man kan också säga att i en demokrati ska konsten vara en frizon. Curatorn ska inte ha en massa överrockar på sig, kan man också tycka, i en demokrati. Det ska inte finnas en massa såna här värdegrunder som du måste förhålla dig till. Och en sista grej på den här frågan. Det intressanta att du såg att det krockade då, Nordisk salong och det här andra, HBTQ-certifieringen. Michel Foucault då, som är fransk teoretiker som ju är fadern till mycket av det här på många sätt. Han säger i en med diskurs och med att det är maktordningar som trycker och det finns inget riktigt sant och sådär, säger han. Men han har i en intervju i en bok som heter Diskursernas kamp, säger han i någon, jag tror det var i någon fransk tidning, att man borde ha anonyma. Allting borde vara anonymt egentligen. För först då kan vi vara fria. Att man inte har namn, att man inte vet vem som har skrivit artiklarna, böckerna, gjort tavlorna. För först då kan vi... Jag är inte säker på att det är sant riktigt. Men han har samma som Nordisk salong där, samtidigt som det krockar med HBTQ-rörelsen, certifieringen. Så det är väldigt förvirrat allt det här. Ja, men det låter intressant. Höjnäck, du har viftat. Jag vill bara skjuta in en sak om begreppet kvalitet. Svenska Filminstitutets gudfader Harry Schein fick, som slängde sig med begreppet kvalitet för, mest för att dölja att han gav alla sina pengar till Ingmar Bergman. Han fick frågan om att definiera begreppet och gav då en lång radda. Jag har alltid misstänkt att han helt enkelt trollade intervjuaren med att i praktiken säga det kan vara vad som helst, sluta fråga. Men det har blivit väldigt populärt att lista de där som betyder nästan vad som helst. Men en av dem är försör och angelägenhet i hur man speglar samhället. Och jag tror att problemet har blivit lite att begreppet representation har rört sig från det demokratiska fältet. Alltså jag representeras av en politiker. Nu ska jag känna mig representerad av konsten. Mm. Istället för det relativt rimliga, när jag började skriva om vithet och film och foto, och då framförallt började titta på svensk spelfilm som är finansierad med gemensamma medel, så började jag titta på, det är klart att om begreppet kvalitet speglar hur väl känns det som om den här filmen skildrar det samhälle jag lever i, om det är en film som har det anspråket,
då kommer den förr eller senare inte kännas speciellt kvalitetsmässig om den är, om man då använder begreppet helvit. Det kommer inte funka speciellt bra. Förr eller senare så blir det ett kvalitetsproblem. Så naturligtvis i liksom angelägenhetsgrad eller fräschör eller om man nu ska använda det här Harry Schein-begreppet så kan man nog skjuta in kvalitet där. Men samtidigt så är det så att just det här att representation utan vidare eftertanke har gått från demokratin, alltså det parlamentariska fältet, till konsten, kulturen. Så kom ihåg hur ung den här frågan är i Sverige. Senaste gången jag och Lena satt på en scen tillsammans, det är 10 år och 5 månader sedan. Och det var Ruben Östlunds films Play hade då inte riktigt haft premiär. Vi var en så här förpremiär på Backa teatern i Göteborg. Och vi och några andra satt på en scen i, jag vill minnas att det var 4 ganska svettiga timmar eller så där. Det var jätteintressant. Filmen hade ju också inte rönt den här, det blev ju jättekontroversiell när den väl kom. Men det hade inte hänt, vilket gjorde att samtalet var väldigt öppet. Men både det samtalet och det som följde, jag vet inte om alla är bekanta med filmen, men den skapade en enorm debatt kring att den antingen i sig var rasistisk eller att det var ett problem att det var att den skildrade svarta svenskar som kriminella. Och den orsakade en enorm debatt. Och det var samtidigt som min avhandling om vithet kom. Så jag var involverad i många av de här debatterna. Men det är rätt intressant att se på det här decenniet. Det var på den tiden, då fick jag ju fortfarande frågor om vad då vithet? Vad då studera vithet? Vad pratar du om när man pratar om en normkritisk aspekt av det här? Till idag där det har blivit ett slagträ. Alltså den här playdebatten som inleddes, den avtäckte ganska snabbt dels hur lite förkunskap det finns, men också hur mycket fokus det blev på yta. 10 år senare så skriver krönikörer texter om hur en film får dåliga recensioner för att kritikerna är vita och inte förstår för att filmen handlar om icke-vita. Det var inte det möjligt för 10 år sedan. Det var något som hände på 70-talet i klassfrågan. Så det här har hänt på 10 år. Så det är väldigt kort tid. Så jag skulle säga att vi, när det gäller representationsfrågan, som det kallas här, som jag inte gillar namnet, så har vi knappt börjat krypa. Håller du med om det, Lena, att det har hänt mycket? Och jag tycker ju inte att det har varit något särskilt angenämt decennium på den här punkten då, Visst behövdes det säkert mycket insikter om vad som tänks i den här frågan och sådär. Och jag tror inte att Ruben Östlunds film skulle ha... Jag tror inte han hade gjort den på något annat sätt idag om han hade velat. Den kan man... Ja, alltså problemet som den skildrar kvarstår, minst sagt. Och det där, jag ser det ju också som en ideologi, alltså en världsåskådning, om vi säger så, att anse att en kritiker har fel sort. Alltså då är ju hela idén med kritik på något sätt förfelad. Alltså det är klart att alla kanske inte kan ta till sig allting, men om det hänger på hudfärg, då har vi gått in i någonting lite speciellt. Och att bara kasta ur sig det, vilket ju görs ganska ofta. Men då skulle väl någon ha sagt det för 10 år sedan också, om de bara hade, de kanske inte hade fått höras lika mycket. Jag ska inflika här att jag befinner mig alltså efter de här 10 åren i praktiken i krig med mitt fält, på grund av att jag uppfattar det som ett stort problem att man inte... Jag gick in i vithetsfrågan alltså som en normkritik för att jag anser att man ska kunna kritisera eller undersöka en företeelse utan att ha en ideologi som betyder att liksom... Jag var inte en ideologisk akademiker. Jag menar, jag är liberal och jag anser att slutprodukten kan inte vara att gruppindela efter hudfärg. Under de här 10 åren så har vi fått en gruppindelning efter hudfärg och jag ser det som ett stort problem. Vi har fått ett akademiskt fält, men också inom kulturen där utgångspunkten är att med hudfärg följer en viss mentalitet. Ja. Jag överdriver inte nu. I dagarna så kommer en recension av... Det för första gången kommit en handbok i kritiska vithetsstudier internationellt på Routledge, världens främsta akademiska förlag, som alltså kommer att bli den tongivande handboken i det här fältet för närmsta många åren akademiskt. Och där
Jag har recenserat den och det är med fasa jag ser att person efter person som är vit skriver, inleder sin text med en ursäkt för att jag som vit besitter en mentalitet på grund av inlärd vit överhöghet som betyder att jag har ett livslångt lärande framför mig som jag aldrig kommer bli av med. För mig var det här hela anledningen till att jag gick in i kritiska vithetsstudier var inte för att det är något fel på mig som vit. Däremot kanske jag har inte som liksom vit invandrare i Sverige så insåg jag att jag hade det lättare än andra invandrare omkring mig. Det kan finnas många orsaker till det. Men jag var intresserad av hur min hudfärg spelat in i det. Och jag ville undersöka det. Jag tror att det finns en massa andra faktorer. Men att det ger mig att jag besitter en skuld på grund av det var inte en del av faktorerna. Vad jag vill komma fram till i alla fall att det här fältet och där det har hamnat och något som också återspeglas i kulturen idag är ett jättestort problem för att i praktiken så är det, om jag får använda det begreppet, innebär det en totalitär ideologi för du kan inte ta dig ur den. Mm. Om du på grund av din hudfärg, oavsett vilken hudfärg du har, inte rent resonemangsmässigt kan ta dig ur din position, inte kan lämna vem du är, då har vi ett problem. Jag vill bara tillägga att det speglar de som är gamla nog att komma ihåg 70-talet och liksom de här diskussionerna inom socialismen. Så är de väldigt likartade där man skulle göra upp med sin borgerliga bakgrund. Men skillnaden där är att med din borgerliga bakgrund kan du, även om det är såklart skrattretande, göra upp. Du kan inte göra upp med en arvsyn som består av hudfärg, oavsett vilken hudfärg det är. Och därmed blir det ett problem. Jag har egentligen två tankar här nu som kommer upp. Det ena är egentligen om vi sammanblandar representation med autenticitet i berättelsen. Och det andra är ju hur vi förhåller oss till klassiska begrepp som empati. En ren socialism anser ju ändå att man kan ha empati med andra grupper än sig själv. Mm. Vad har ni någon infallsvinkel på det, eller Lena? Ja, att vi sammanblandar representation med autenticitet, ja. Precis. Ja, det finns många sammanblandningar i det här, på det här området. Och autenticitet och erfarenhet då hänger ihop med vittnande som har blivit väldigt på modet också på senare år som en vittneslitteratur igen. Autofiktionen är ofta ett slags vittnande i litteraturen. Och jag vet inte om vi blandar ihop det. Jo, det är nog faktiskt väldigt nära besläktat, ja, det är det. Och det finns en autenticitetslängtan, men det är ju lite konstigt alltså att ha det med tanke på allt vad framförallt bildkonsten har gått igenom med postmodernism och uppgörelsen med äktighetsbegreppet. För när jag såg den här utställningen av Lars Pirak här nere, som handlar om samiska motiv, så tänkte jag så här, undrar hur det här hade Ernst Billgren kunnat göra. Precis egentligen, han hade kunnat få det uppdraget, eller ta på sig det uppdraget själv. Och det hade kunnat bli kanske likadana verk, ganska likt. Och vad händer då? Hur ska man tolka det då? För det första skulle han ju bli anklagad för, förmodligen för, inte bara för appropriation utan appropriering, utan också för någon slags hån eller kitsch. Ja, kitsch estetiskt sett, men också han skulle bli anklagad för att han gör narr av det, tror jag. Även om det vore exakt samma motiv. Så att det är klart att, jag menar, konst, det är så många metanivåer i konstlivet, i alla konsterna, som vi måste göra oss av med. Det här är en primitivisering vi ägnar oss åt. Gör oss av med allt det vi har lärt oss om att det man ser inte är det är, och att det finns en massa tolkningsnivåer och att det finns ironier, det finns, man kan ta avstånd. Plus att vi inte får glömma att man inte representerar sin grupp nödvändigtvis alla gånger. Alltså,
Det är ju det som är problemet, att människor blir instängda i sin grupp av detta också. Det är ett olösligt problem, men... Det är inte ett nytt problem heller. Jag berättade över lunchen här om lettisk författare som kom till Sverige efter kriget. Som på 60-talet skrev en essä för Ord och bild om hur han tyckte det var så fasansfullt. Han hade uppfattat svenskarna som så moderna. Och nu kände han sig instängd mellan de svenska chauvinistiska nationalisterna som inte släppte in honom som författare. Och flera av de här baltiska exilbalterna var ju väldigt starkt nationalistiska. De förlorat sina länder. Och väldigt konservativa. Och han kände sig instängd mellan de här två grupperna. Och den här essän var så intressant att läsa, för att det han skriver om att vara instängd mellan de här två grupperna är väldigt lätt att känna igen i den svenska debatten idag från andra personer. Eller idag kanske den har öppnats lite, men för 10 år sedan. Men det här med representation och autenticitet är ju intressant. Jag är invandrare, men det är ju liksom inte i egenskap av... Jag är väldigt sällan, nästan aldrig inbjuden i någonting där jag är invandraren. Jag representerar inte invandrarskap. Det spelar ingen roll att det har varit mitt huvudsakliga ämne, alltså just internationell migration och etniska relationer. Jag är flerspråkig, jag bor i 2 länder. Jag har skrivit flera böcker om min judiska släkt. Alltså, men det spelar ingen roll. Jag är ju inte autentisk i det. Jag är vit europé. Och, men det är inte som att jag beklagar. Men idag blir det ju väldigt påtagligt eftersom jag både har erfarenheten och kunskapen. Men där blandas ju just, vad är det vi uppfattar som autentiskt idag? Och vad, vem, på vilket sätt och vad kan du då representera? Jag kan inte prata om slaveri, men både mina farmor och farfar var slavar i flera års tid i tyskarnas läger. Men det är heller inte ens en kontext jag talar om min familj i. Så att de här begreppen har väldigt mycket att göra med hur samhället sätter upp dem, vad de betyder i visst givet ögonblick. Jag skulle vilja skjuta lite på det här och övergå lite till om representationen för kanske var mer jordnära. Ragnar är ju väldigt jordnära. Han väljer att bo kvar i förorten. Och I min bok. Ja, precis. Och grönsakshandlaren är också väldigt jordnära. Att han stannar ju där han är i Prag och försöker lösa situationen där. Men det var ju för ett par decennier sedan. Idag har vi en helt annan flyktighet när det gäller just den fysiska platsen. Det kan ju vara så att man också ser sig definierad utifrån ens intressen eller utifrån någon ideologi och digitalt. Hur har det ändrat någonting i hur vi ser på vad en person kan representera? Jag skulle bara vilja säga att den här föreställningen att vi inte är jordnära längre i begreppet hur vi förhåller oss till vår plats, nationen, det är en väldigt svensk idé. Alltså om vi ser på hur andra länder i Europa omdefinierar kanske till och med sin nationalism, men jag skulle vilja hävda att den har funnits där hela tiden i det avseendet, som till exempel den ungerska identiteten idag, så är den ju i negativ bemärkelse väldigt jordnära. Den hänger ihop med kopplingen till, inte bara kopplingen till platsen, men också kopplingen till blodet. Det finns ju väldigt mycket i det tjeckiska. Alltså den här grönsakshandlaren som refereras till, som kommer ur Nessa och Václav Havel, rätt många av dem grönsakshandlaren är en fiktiv figur med en idé hos Havel om den som upprätthåller regimen genom sin dagliga... Han går till butiken, sätter ut banderollen med proletärer i alla länder, förena er, och så går han liksom på det här sättet. Utan att tro på ideologin så håller han upp samhället. Men många av dem som faktiskt åtgärdade, de fick ju lämna platsen. De fick ju rent fysiskt överge det jordnära även i en annan tid. Nu lämnar vi det representationen. Jag vill påpeka det, att jordnära är någonting som finns kvar i många länder i synen på hur man tillhör. Många av mina tjeckiska vänner betraktar mig som tjeck fastän jag lämnade Tjeckoslovakien som 2-åring. Jag är född av en tjeckisk mamma, jag pratar tjeckiska, jag är tjeck i deras ögon. Jag råkar bara bo i Sverige. Mm. Och svenskt perspektiv är alltså förklara, men det här är ett vansinne. Liksom. Men för dem, tjeckisk tv
när det pågår något i Sverige, även långt bortom mitt kompetensfält, ringer och vill att jag ska prata om det. För jag är ju check, jag är liksom sanningsvittne apropå representation. Och det är något som vi inte, även om Mallorca svenska blir uppringda om det är en jordbävning på Mallorca, så är det här på en helt annan nivå. Jag betraktas genom blodet som check. Jag betraktas som en representation för det tjeckiska. Jag kan berätta en liten anekdot där. Min pappa kom från Schweiz. Jag är född i Sverige. Men vid ett samband med ett av valen så skickade ett parti, den lokala avdelningen av partiet, skickade då till mig och min pappa: bästa invandrare, vi tänker på dina rättigheter. Och då hade de förmodligen tänkt lite kort där, att bara för man inte var svensk medborgare så var man invandrare då. Jag tog det med viss humor, men min pappa som då hade kämpat för att bli svensk blev ju väldigt förnärmad och tänkte absolut inte rösta på det partiet mer. Hur som helst så är det här med hur vi föreställer oss att någon är invandrare eller inte, eller då vad man representerar här. Jag bara kände igen det här. Men Ragnar då i den här boken, jag tänker på hur skulle han förhålla sig nu till det globala, för att det är ju en väldigt stor del av den unga generationen som ser sig som globala medborgare. Inte nödvändigtvis en slags kommunistisk världsmedborgare, men ändå har det här tänk som man har lite, ska vi säga, en flyktigare förhållande till en specifik plats. Och boken är då Sveas son, ska vi kanske säga. Vad, ursäkta? Boken är Sveas son. Ja, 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 precis. Min roman från 2018. Ja, alltså visst, det där är ju ett ideal att man ska vara flyktig och inte vara platsbunden. Men människan är som hon är, brukar jag tycka. Och därför följer det bara byter plats. Alltså istället av någon annat kollektiv som vi... Det blir istället mer... Man blir, kanske betonar mer någon annan identitet då än platsen, byn. Men Ragnar skulle väl inte ha trivts jättebra idag. Det tror jag inte. Det handlar ju då så att säga den efterföljande boken om att han helt blir passerad av tiden. Men det där med, jag tror att såna där saker sitter djupare ofta än de idéer som vi vill ha. Vi har dem på ytan lite, och då svarar vi när vi får frågor från World Value Survey, så svarar man i olika länder också, inte bara hur man tänker utan också hur man vet att man bör tänka. Och därför hamnar Sverige där högst upp till höger i hörnet. Inte för att det exakt återspeglar att alla är kosmopoliter, utan för att man vet att man är rättänkande och modern om man svarar det. Så man vill vara det. Och man förstår att det är det man ska svara. Det är motstånd i att svara det andra. Det låter inte bra, för vi har lärt oss att de där orden är belastade. Men jag är inte säker på att det speglar exakt hur folk tänker. Någonting säger det naturligtvis, någon tendens. Men jag tror att skillnaderna dras isär mer. Men så är det ju i konstvärlden, där en bra konstnär är ju en global konstnär. Ju mer man reser så är det ett tecken på kvalitet. Och många av mina kollegor jag träffat genom åren, de beklagar ju sig då att de är av olika anledningar bundna till att de måste visa lokala konstnärer. Men det blir ju i beklagandets form. Ja. Men det kan ju också bli uttunnat av att det blir väldigt funkar överallt. Det kan ju bli, att det inte hör hemma någonstans. För mig måste inte det. Jag tycker att det här med kulturfältet, konsten, är väldigt, finns många skikt i detta. Det kan också vara att det saknar en slags individuell skuggning, som någon sa. Jag vill säga ABBA till exempel är väldigt globalt. Samtidigt skulle man bli galen om man bara lyssnade på ABBA. Det blir fullständigt tokig. För att det är någonting utslätat med det som funkar överallt. Möjligen inte i konstvärlden, för den är så extremt konstig ju. Ja. Alltså den är så, har ju sina egna regler på ett sätt som är ogenomträngligt för de som inte är
Ja, så är det ju. Att det är svår värld att komma in. Den är lite speciell, just bildkonsten. Och ja, har ganska sofistikerade filosofiska idéer om vad som gäller och sådär. Vilket inte minst Lars Vilks var ju ett exempel på. Så att jag tycker det finns så många olika skikt i detta. Och en sak som är helt väsentligt när det gäller konst jämfört med annan mänsklig verksamhet, det är att den inte har något mål. Vilket ger den en väldigt speciell karaktär, och vilket gör alla dessa tävlingar, listor, priser till någonting märkligt. Och även frågan om representation. Vad är kvalitet? Alltså representation och kvalitet. Hur ska man välja? För vi ska ingenstans. Alltså i idrott så vet man vad målet med det hela är. Och där kan man säga att de här är bäst. Just nu i alla fall. Men vi vet inte vart vi ska med kulturen. Konsterna. De har inget mål. Och därför behövs det kritiker. Och det behövs folk som berättar varför någonting är bra. Och som kan det och som har sett mycket. Men det är inte ens säkert att de har rätt. Det tillkommer också en komponent av att jag tycker inte att det här är bra, även om de bästa kritikerna tycker det. Alltså man måste också på något sätt vara med själv som åskådare eller läsare. Men jag vill bara säga att i film och tv är ju, framförallt i tv nu, är det så kallat lokala. Det är väldigt tydligt att det är det lokala som funkar globalt. Och det är inte bara kreatörens synvinkel, kan jag säga. Jag åt middag med en av världens mest framgångsrika tv-regissörer nu, en israel som har skapat In Treatment bland annat. Och den är alltså gjort remake på 19 olika språkområden, bland annat Nordmakedonien och Japan. Och jag frågade honom, vad är nyckeln liksom till det här? Han bara, ja men det kommer alltid. Han har gjort en remake på Scener ut äktenskap. Det var lite därför frågan kom också, eftersom det är så otroligt svenskt. Den betraktas som någonting så enormt nordiskt. Och här kommer någon israel och gör en remake på den i Boston. Apropå det globala. Och han säger det att det kommer liksom hela tiden unga tv-kreatörer till honom och säger, hur lyckas vi i USA? Deras inställning är, hur gör man det här som gör att jag kommer att funka i USA? Han säger, du gör det lokala. Du har aldrig tänkt på något annat än det som ska funka i Israel. Om man tittar på den ursprungliga In Treatment, så handlar den jättemycket om trauman hos israeliska krigspiloter från Libanonkrigen. Och det är hans nyckel till, det är ju liksom inget sensationellt, det är ju Gunnar Ekelöfs liksom, botten i mig och botten i dig. Men den är ju överförd till det lokala. Om och om igen ser vi Bron, tv-serien Bron, superframgångsrik. Det handlar ju inte om, men det lokala nödvändigtvis är nationellt, det är också förskjutet till våra gränsområden. Men det är det globala i utsnitt. Det som Netflix håller på med nu, efter att ha liksom tagit i USA och tagit i Europa, det är att superfinansiera lokala produktioner i Mellanöstern till exempel. Jordansk tv-explosion har vi just nu. Man stimulerar lokala dramer, man stimulerar, alltså här finns det ju såklart blicken på ekonomisk framgång och på att dra in liksom fler lokala kunder till Netflix, men man ser dels att det stimulerar ju produktion, man får innehåll, det är ju content, det gyllene ordet idag. Man får också, alltså det är ju lite löjligt det här Netflix som alla i filmvärlden, nästan alla på något sätt ser ner på och kan vägra att samarbeta med, har löst en av de absolut största frågorna som vi har brottats med, nämligen språkbarriären. På svenska biografer har haft svensk film, amerikansk film, någon fransk som har signalerat kvalitet och så någon jättekonstig tysk och ibland en sydkoreansk. Nu kan vi framför tv-soffan se serier och filmer från 120 länder eller någonting. Det har aldrig funnits förut, apropå representation. Netflix har löst något som vi överhuvudtaget inte pratar om. Pratar de arabiska då i jordanska filmer? Ja, alltså ja. De görs alltid på lokalspråk. Sen kan du välja i inställningarna kan du välja mellan, jag recenserade en kinesisk film som kom här om året. Då kunde jag välja mellan 28 språk, och det var kanske lite extremt just, du är en stor satsning. Men det är ju så, du kan ju ta dubbningen, men allting finns där. Det serveras, du är trots allt så att du ser filmen från den jordanska tv-serien, den egyptiska och så vidare. Men skulle detta kunna vara ett tecken på att det finns universella kvaliteter, eller är det ett tecken mer cyniskt på att det är mallat?
Ja du, bra fråga. Jag vet inte om det går ju att kolla på. Jag skulle säga att det är ett tecken på att det finns en universell människa i alla fall. Mm. Vilket ju är trösterikt i dessa tider. Jag är helt övertygad om att det finns universella kvaliteter. Jag går tillbaka till det här, det nämnts några gånger, att vara kritiker. Alltså om jag trodde på att jag skulle behöva vara något, alltså att om jag som kritiker behöver omvandla mig till en annan person för att förstå ett konstverk. Alltså självklart finns det, jag kan klaga om någon har recenserat en tjeckisk film, och ni förstår ju inte vad som hände 1977, bla bla bla, men det är liksom detaljer. Det övergripande mänskliga kan man förstå. När vi har, det var något år sedan så kom det en film, en svensk film som heter Red Dot, Netflix-produktion. Ganska fruktansvärd, jag vet inte om någon som har sett den här, men det är en rätt fruktansvärd actionfilm. Något par som blir jagade av några arga bönder i Norrland. Och en av personerna i paret är svart. Och efter att den fick idel dåliga recensioner i svenska tidningar så skrev en av producenterna i ett öppet inlägg på Facebook att det här berodde på att alla vi kritiker var vita och därför kunde inte vi förstå filmen. Nu fanns det ju inte, det var ju skrattretande för det fanns ju ingenting av den som inte liksom, det var inget annat än ena personens hudfärg som det rörde. Men det har blivit, att överhuvudtaget som involverade i en produktion öppet skriva det här var ett tecken på någonting. Det här är återkommande, det återkom kring filmen Encanto där vita kritiker påstods inte förstå på grund av att den handlar om en ensamstående icke-vit mamma då. Det kommer igen och igen och igen. Om jag skulle tro på det här, då att det bara är det partikulära, då skulle jag sluta vara kritiker. Jag ska ge ett motexempel, jätteintressant motexempel, just för att film är så pass ekonomiskt tungt och har påverkat Hollywood så mycket de senaste åren. Hollywood smörar väldigt mycket för Kina och därför gjorde de en film som heter The Great Wall. Där Matt Damon tillsammans med Kinas största kändis bekämpade rymdvarelser på 1700-talet vid kinesiska muren. Total pannkaka, det blev en ekonomisk katastrof. Det var helt kalkylerad på att publiken i Kina och i USA skulle vilja gå och se sina två största liksom, namn. Samtidigt så gjorde filmen Zootopia, en tecknad amerikansk film, succé i Kina. Den hade inte på något sätt anpassat sig till några kinesiska ingredienser och alla undrade varför. Så gjorde de en undersökning och frågade. Då är det så att huvudpersonen handlar om en kanin som flyttar från landet till storstaden. Och det är ju den stora berättelsen om Kina idag. Det som folk kunde känna igen sig i, en hel generation, miljoner människor, hundratals miljoner, som har flyttat från landet till staden. Det är berättelsen om Kina idag. Och det hade Hollywood missat. Det var liksom som en sak som bara plötsligt... Ja. Men det är ju intressant. Och då skulle jag fråga dig, Lena. Just det här, hur du ser tiden framöver nu i Sverige mellan det partikulära och det universella. När jag ska prata om framtiden så står mina förhoppningar alltid i vägen för min analysförmåga. Mm. Så att, jag hoppas ju att det här ska bli bättre. Ja. Men jag vågar faktiskt inte, jag drömmer om att saker ska ta slut som är dåliga. Nu ser jag en tendens, nu ser jag en ljusning här, men så är det samma nästa vecka. Så att jag vågar inte säga något om, men jag har några kommentarer till det här du sa här. En sak med representation skulle kunna vara att man är pragmatisk. Man tänker så här, här har vi en film med olika sorters hudfärger, olika hudfärger. Okej, vi ger den till den här kritikern som har den här hudfärgen som har lite friare tyglar, mörkare än vit. Så inte för att vi ska ha mångfald bland kritiker nödvändigtvis, utan för att det ska vara möjligt att kritisera filmen. Vi ger den här boken om en kvinna till en kvinnlig kritiker för att det går inte att kritisera det annars. Vi lever i den här verkligheten där man utan att motivera sig kan påstå den här kritiken fick jag för att jag är X, Y, Z. Då måste på något sätt kritiken följa med i det här kanske och säga bra, men då ger vi det här till folk som kan kritisera det. För det är ju helt galet att man ska kunna ständigt säga detta. Det är också väldigt bekvämt. Alltså, det vore ju fantastiskt. Jag kan ju säga det. Jag kan säga att jag får dålig kritik för att jag är kvinna kanske. Men fast jag räknas ju inte som kvinna. Så att
Därför att precis som du inte räknas som invandrare. Jag har ingenstans att fly. Du är inte invandrare. Jag är vit man, så jag kan... Du beter dig inte som en invandrare, och jag beter mig inte på rätt sätt heller. Och säger inte rätt saker. Och då förs man bort från det här. Så att de här kategorierna är ju också otroligt stereotypiserade i ambitionen att få bort stereotyper. Så att det är många, många paradoxer i det här. Det är inte särskilt briljant uttänkt. Vilket inte hjälper att någon påpekar. Det spelar ingen roll. Därför att det finns intressen i detta. Det är självgående. Jag menar, hur ska någon kunna kritisera den här utställningen här nere med Lars Pirak? Det går ju inte. Det är omöjligt. Jag menar, annat än positivt alltså. Alltså man vet ju vad som händer. Så då kanske man måste ta en samisk kritiker, fast då vet man också vad som händer. För den personen får det väldigt hett om öronen om den ska vara frimodig och säga vad den tycker, om den inte skulle nu tycka det är bra eller ha någon invändning. Då stöts den ut ur gruppen. Det där är hopplöst. Och det är ju inte så att en samisk grupp är enhetlig heller. Absolut inte. Men då kommer det ju till att det kostar på att säga nej, Lars, den här gången har du någonting. Alltså, det här är inte min uppfattning om den här utställningen. Ja. Jag är inte konstkritiker på minsta sätt. Utan vi tänker oss en sån situation. Det kostar ju på för mycket att gå emot sin grupp. Då får man inga uppdrag, man är utstött, det är obehagligt. Man får höra att man är självhatare. Hassan, den danska poeten, var ju också en sån diskussion. Ja, exakt. Ja, visst. Ja, precis. Det kommer hela tiden. Hopplöst. Bara inskjuta att jag bara korrigerar här. Jag beter mig oavbrutet som en invandrare. För att det är faktiskt i mitt värv något som jag har gjort jättemycket. Jag tror bara att folk, det är just det här. Det finns en bild om att... Just det, men du är inte enligt bilden. Nej, men för mig, för att då blicka framåt eller snarare bakåt. För jag menar ju att det som blev glappet, om man kollar på kulturredaktionerna som har varit mitt huvudsakliga arbetsområde, så har ju då glappet till invandrarskap som en svensk erfarenhet, som alltså är väldigt gammalt. Därför jag hänvisar till lettiska författare på 60-talet eller i mina böcker till svenska judar på 50-talet som redan då började kämpa för frågan om vi kan inte assimileras för då har Hitler vunnit. Liksom. Integrationsfrågan är jättegammal. Men ändå har jag befunnit mig sedan jag kom till redaktioner, började då i början, för 20 år sedan. Så har jag liksom varit, jag kanske inte har varit den enda invandraren, men ibland så har jag uppenbarligen väldigt ofta varit den enda som har varit intresserad av den här erfarenheten som en svensk erfarenhet. Och som man då får säga att Sverige trots allt har varit ett invandrarland väldigt länge och sedan 90-talet har växt väldigt mycket i den bemärkelsen, så är det oförlåtligt att vi har haft det här glappet. Och en anledning till att vi har fått den diskussion som vi har fått de senaste 10 åren och att den har varit väldigt ytlig har varit det här. För plötsligt går det jättesnabbt. Men man är inte jätteintresserad av erfarenhet. Jag har bråkat med Svenska Filminstitutet ungefär lika länge om det här i 10 år. Där det är fullständigt vansinne. Där man alltså har gjort just mångfaldsfrågan till något instrumentellt. Och det är det absolut värsta som kan hända. När man är inte lyhörd för de nyanser och svårigheter som finns där i en ekonomiskt tung bransch dessutom, som sen ska liksom bli kulturprodukter, utan man har gjort något instrumentellt och man har inte lyssnat överhuvudtaget på den förvaltade kunskap som finns, som har omvandlats till professionalitet inom akademin, inom journalistiken, utan man har... Det hänger också ihop med Sveriges förvandling till ett new public management samhälle där i en ekonomiskt tung bransch som filmen, som inte riktigt kan jämföras med bildkonsten, så måste du hela tiden redovisa till kulturdepartementet hur bra det går. När folk slutar gå på bio, vad ska vi göra då? En av lösningarna var att SFIs kvartalsrapporter och statistik istället redovisade hur många som inte var män som stod bakom kameran, hur många som var mångfald och så vidare. Nej, det här är ingen skämt, utan det här är, om du kollar på statistikrapporten, då ändrades de från det ekonomiska till de här värdena. För du var ju tvungen att gå med någonting till kulturdepartementet som visar att det går bra. Jag menar, siffrorna är en total katastrof sen folk började gå på tolken istället. Liksom. Så det är absolut en del i vad som är problemet. Att
mångfald är förstått som någonting väldigt ytligt, om det är förstått överhuvudtaget, i vissa av de här sfärerna som är väldigt viktiga, och väldigt trubbigt och instrumentellt. Och det är ett stort problem i det hela. Så man kan vara helt för liksom mångfald, men man kan samtidigt som jag vara extremt kritisk till det som har hänt de senaste 10 åren. Men skulle du inte bara kunna hävda principen konstnärlig frihet som en princip? Det var vi hade tidigare. Ja, det var det som kritiserades, så att säga. Ja, och nu är vi tillbaka. Nu har jag i alla fall, efter det som har hänt på Svenska Filminstitutet, så har man ju, det är ju det området där man då tydligast har backat till. Där har man då strukit skrivelsen om att man ska ägna sig åt, det var så luddigt innan, man ska ägna sig åt jämlikhet och mångfald för att det liksom är uppdraget från regeringen. Men det blir så konstigt när man strukit det som om det vore fel i sig. Problemet var inte att det stod i en skrivelse. Problemet var att man hade de som styrde satte det som liksom mål för vad som skulle vara i filmer och hur det skulle se ut bakom form. De använde det som ett styrmedel. De kunde använda vad som helst som ett styrmedel och skulle blivit dåligt. Nu blev det ju extremt problematiskt och då strök man det i december, och nu har man skrivit att det är konstnärlig frihet som ska gälla. Jag är rädd för att de kommer missbruka det lika mycket, för det handlar om hur man arbetar med det. Jag förstår att om man som Svenska Filminstitutet ska fördela 100-tals miljoner till vad som i praktiken är rörliga arbetsplatser. Det är inte samma sak som att måla en tavla. Att göra en film är en arbetsplats. Att man måste se efter en arbetsplats. Man måste hålla efter en mängd olika frågor. Det är inte alls orimligt att diskutera vilka som arbetar där och så vidare. Eller vad det är vi ska stimulera för filmkonst. Det tycker jag man kan göra hela tiden. Det är frågan om hur det görs. Jag skulle vilja byta ett litet spår. Med tanke på omvärlden. Det är delvis kopplat till representationstanken här. Och egentligen självbilden i Sverige. Att levt i 200 år av fred. Och hur det här nu, om det har gjort oss ignoranta och självsäkra i vår självbild inför omvärlden. Att vi förenklar omvärlden. Inte förstår komplexiteten i det som händer. Alltså det gör vi kanske inte, men det jag ser de senaste veckorna med kriget i Ukraina är, som det kopplar jag lite grann till, när jag tänker på nyhetsförmedlingen till exempel, så kopplar jag det lite grann till de senaste årens utveckling på området att ord är farliga, att det är väldigt mycket upptagenhet vid lidande historier. Och det behöver man naturligtvis ha, eftersom det är mycket lidande, men de är oerhört stereotypa, det är ofrånkomligt. Lidandet är ganska endimensionellt. Men också jag får en känsla av att vi inte riktigt ska få höra vad, för jag är intresserad av storpolitiken bakom det här. Vad säger de i Ryssland? Vad tänker de? Jag vill ha mer analyser av det, av Putins, ja, vad som helst, vad de helt enkelt, vad handlar det här om? Vi har fått lite grann, men det är väldigt lite. Det är ganska ensidigt fokus. Och jag får en känsla av att det handlar om att vi ska inte höra dåliga saker. Det finns ju en stark rörelse nu att man ska aldrig, att man ska, ja, man ska inte ha alternativa fakta då, som det brukar sägas. Vi ska bara sanningen får sägas, om vi säger så. Den ska vi alltid, det är det enda vi behöver höra, och det resten ska på något sätt motarbetas. Det har varit sedan Trump då, en sån stark rörelse. Och jag får känslan av att det här handlar om det, att vi ska inte få höra det här egentligen, som det tolkas av någon som kan sätta det i ett sammanhang. Så jag tycker att nyhetsförmedlingen har varit ganska förfärlig faktiskt på senare veckor. Det tycker inte jag. Eller jag ska säga så här. Jag tycker att den ser likadan ut som i allt annat. Att den är ganska kortfattad, ordsallad. Man fokuserar på fel saker. Men att nu kommer liksom det övriga medielandskapet vi har fått. Det vill säga poddar och möjligheter till utvikning till sin rätt. Vill man lyssna på Martin Krag, Östeuropa-expert, prata i en timme.
då kan man göra det i Fritankes podd. Det är helt briljant. Men han borde såklart få sitta i Aktuellt. Han borde såklart få, det renast borde man liksom agera i public service, i alla fall mycket snabbare än man har gjort. Men jag tycker man börjar röra sig ditåt. Man tar det här på ett allvar som man inte har gjort. Jag tycker vi har en avgjort bättre om en yrvaken journalistik kring det. Alltså det är, jag som har bevakat Central- och Östeuropa väldigt mycket och skriver om det borde ju egentligen vara skitförbannad för att jag kan utgjuta mig kvarstående 5 minuter om hur illa det har skötts genom åren och hur illa det är att man skickar folk till våra största tidningar skickar liksom sina Stockholmskronikörer för att de är kända till Ukraina nu för att det ska, de ger bra narrativ. Mm. Det är inte jättebra men vi har parallellt riktigt, riktigt bra journalistik. Jag skulle säga att jag vill ändå haka tag i det du sa först om det här som brukar kallas för svensk fredsskada. Ingmar Bergman gjorde en film som hette Sånt händer inte här som ingen av er har sett för den enda film han drog in på det 50-talet. Och i den filmen då är det en svensk som brottas med någon agent från ett påhittat Sovjet. Och dialogen när de brottas och bråkar handlar om det här faktiskt. Den handlar om att jag har levt på en fredlig kobbe och kan inte förstå det som har hänt. De pratar om israeliterna och lägren, det 50-talet. Bergman var jätteinfluerad av sin blivande fru som var från Baltikum. Och han skämdes jättemycket för att han banaliserade det här. Men det intressanta är att filmen är rätt bra i den här. Att ha växt upp i ett land med den demokratiska ryggrad som Sverige har är jättestor skillnad. Jag lever trots allt här och jag lever rätt mycket i Tjeckien som är en postdiktatur. 30 år senare så märks det fortfarande jättemycket vad diktaturer gör med människor. Så vi kan klaga över väldigt mycket i Sverige, kan klaga över naivitet och så vidare. Men vi har en ryggrad som man kan arbeta ifrån, så civilsamhället har det. På ett sätt som många svenskar inte ser. Men ska du prata om någonting som är negativt här, då är det att många svenskar inte ser civilsamhällets godhet och styrka. Snarare så. Och hur skulle då Ragnar i Sveason reagera inför händelserna nu? Inför det han ser? Den boken har jag inte reflekterat över. Som alla andra. Det finns inte så mycket att säga om detta. Det är bara... Dels är det ganska, det är på något sätt irrationellt tycker jag, men konstigt. Så det finns inte, jag tror inte han har någon avvikande uppfattning. Däremot får jag säga en sista sak om representation. Ja, absolut. Ytterligare en grej där, en aspekt av det som jag tror jag skulle dela med, där Ragnar skulle ha en uppfattning, men som då även jag har så jag kan prata om mig själv. Det är ju att det som händer med... representationstanken är att man inte riktigt kan lita på det konstnärliga. Det är samma med när det är för mycket kommersiell påverkan. Till exempel kunde man förut, om vi tänker oss där det inte är så extremt kommersiellt så kan man väl tänka så här att om någon har en Volvo i en film så vet man att kunde man förut tänka då att det här beror på att man vill visa att den här personen är trygghetssökande, inte vill riskera någonting. Volvon står för någonting. Sen kan man inte veta längre om det är för att Volvo har betalat för att synas i filmen eller alltså om det är en karaktärsdrag eller om det är något annat skäl till det. Egentligen ska man ju i ett rent konstverk kunna vara säker på att allt betyder någonting. Och det blir ju underligt när man då samma underlighet som med Volvon händer när man vet att det finns en politisk tanke och så ser man att där har vi en mörkhyad och där har vi en ljushyad och så. Och jag vet i en Beck-film här nyligen så var det någon som han bröt ganska kraftigt. Han blev mördad i början. Och han bröt kraftigt. Men han hette ungefär Olsson eller någonting liknande. Sen hade han 2 döttrar som var viktiga och som var då också mörka. Och de kan ju heta Olsson och inte bryta, för man kan ju få det namnet på olika sätt. Men hur kan man heta Olsson om man bryter? Och är vuxen? Han kom till Sverige. Då börjar man tänka sig att han tagit sin frus namn.
en massa ovidkommande saker som inte jag skulle tänka. Han har bytt namn för att få jobb. Det är väl ganska apropå problemen med det svenska samhället. Men då måste det vara en poäng. Jag tycker jag. Precis vad du menar. Beck är ju... Ja, Beck, jag vet. Men ändå, som bara som ett väldigt tydligt exempel. Jag ska inte hålla på att fundera så mycket på det här. Det finns en utrikeschef på radio nu som är norrman. Det tycker jag är jättefascinerande. Sveriges Radio har en utrikeschef som är norrman. Och jag tänker så här, jag hör väldigt mycket på hans norska. Hur han kämpar för att det inte ska vara norska utan det ska vara svenska. Men det går igenom hela tiden. Så att jag sitter lite för mycket och tänker på hans norska när han pratar, så jag hör inte riktigt vad han säger. Och jag tänker så här, men han måste vara enormt kompetent. Tänker jag välvilligt då. Där detta inte alls spelade någon roll. Att han inte talar svenska. Riktigt. För en brytning är något annat. En brytning från något annat språk än norska, då förstår man vad som har hänt ungefär. Men en norrman alltså. Vad gör han här? Och hur blev han chef på Ekot? När det gäller kriget och konsekvenser, om man försöker få in det på i relation till det vi pratar om, så tror jag, om man tittar på utställningarna här, så visade du mig teckningar gjorda i ett fängelse. Ja. Och jag som kommer från en familj där det producerades och distribuerades väldigt mycket exilkonst, känner igen det här av nästan bare bones naivitet. Det är människor som liksom Havel som satt i fängelse och skrev pjäser. Alltså det går ner på, vare sig det är bildkonst, musik eller teater, det går ner på någon slags liksom existentiella villkor. Och både den här häpenheten som även de mest initierade har upplevt för att Putin faktiskt tog det här beslutet. Han inledde ett anfallskrig. Och reaktionerna i länder som överhuvudtaget inte som alltså har byggt murar mot flyktingar. Hela Centraleuropa har ju liksom i praktiken inte släppt in en flykting på 5 år. Och nu har Polen tickat mot 3 miljoner. Tjeckien är snart uppe i 300 000. Det är totala förändringar av, för att man är helt varse om villkor som fuck, så här är det i ett grannland. Och det här kommer, och samtidigt så står plötsligt hela Europa upp för liberala ideal med rätt långtgående sanktioner, blockering av medier, saker som man inte hade kunnat diskutera för ett år sedan. Så att även i konsten tror jag att vi kommer att få se en bortryckning från en hel del av teori. Det här behöver inte alls betyda att jakten på det autentiska försvinner eller en representationsfråga. Jag säger bara att det här tror jag att vi kommer att få se en väldigt tydlig rekyl av i konsten och i kulturen. Jag tror ju då själv att det där finns inom konsten en reaktion mot hur konsten har instrumentaliserats det senaste decenniet och hur stor kraft det är. Det får man ju se så. Vi behöver runda av. Så jag tänker egentligen om ni har något absolut ni har funderat på, men inte fått ha sagt nu. Åh oh, gud. Ja. Nej. Den här timmen i alla fall. Nej, jag tror jag flikade in mitt sista där tidigare. Ja. Jag hade kunnat fortsätta en timme till. Det var väldigt trevligt. Ja, det var fantastiskt spännande att ha er här och tillsammans. Och jag vill här också få tacka både Lena Andersson och Hynek Pallas och publiken för att ni kom. Där är ju det klassiska som sker efteråt. Tack så mycket, Anna-Karin. Ja, tack så mycket, Anna-Karin. Tack för ett fantastiskt spännande, intressant samtal. Och här kommer då en liten gåva ifrån Dunkers kulturhus. Anteckningsböcker som kanske kommer att fyllas av väldigt mycket framöver. Så, stopp tack till Hynek och Lena och till dig Martin för att din premiär som samtalsledare här på Dunkers. Min premiär, ja. Nu efteråt så är det boksignering och försäljning av böcker precis utanför som vanligt, och Hynek och Lena kommer att finnas på plats. Och jag vill också säga att nästa samtal som vi har är den 7 maj med David Lagerkrantz. Kanske ni redan vet, och vet ni inte så finns det biljetter kvar. Så boka upp. Så ses vi snart igen. Tusen tack!